Thank you.
Thank you.
Nej, sen är klart, som igår då, när hon ville gå och sätta sig, då kunde inte jag bara säga nej, jag går och sen så går det med de andra. Ja, men det är inte det som är problemet nu. Det är att hon har ju bara lite foten och sånt där. Och sånt där i foten. Så har ju sådana här spikar. Det var inte det. Och nu ska hon ta bort det som är problemet. Das ist ja alles noch was hier vorne, der Osten. Mal sehen, ob es der Fall ist. Ich so hat man noch das Gefühl, sehr viel Grün ist hier nicht. Stiga här. Ja, det är en gång jag ska gå. Sen är jag klar. Ja, du... Jag lastar sig på att det blir en BDR-far. Måste vi gå i Berlin BDR. Berlin BDR. Ja. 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 Ja